För utpassering från stationen behöver du en passagebiljett. Ingår den inte i din tågbiljett kan du köpa den på flygplatsen. Passengers traveling to Arlanda Airport are required to have a station access ticket, which can be bought at the airport. Resa till Knivsta och Uppsala behöver du både UL och SL-biljett.